Den här funktionen då, f av x, den har en maximipunkt där x är lika med 0. Förklara hur man kan se detta i figuren med derivatans graf. Så vi vet att teckenväxling för derivatan vid maximipunkt är, och så sen kan vi tänka oss en maximipunkt så här. Här borta, när vi går så här, så lutar ju grafen uppåt. Så vi har ett positivt värde på derivatan. Derivatan lutar ju uppåt. Lutningen på funktionen är uppåt. Så vi har plus. Sen vid maximipunkten, då är ju derivatan 0. Och så sen börjar den här grafen luta neråt igen. Så derivatans värde blir negativ. Så vi har teckenväxlingen plus 0 minus. Sådär. Och med hjälp av det här så kan vi ju se det att här har vi ett positivt värde på derivatan. Där har vi värdet 0 och där har vi ett negativt värde på derivatan. Så teckenväxlingen blir plus 0 minus och vi ser att det här då är en maximipunkt. Så svar här utifrån grafen. Kan vi se att teckenväxlingen för derivatan är plus 0 minus, vilket medför att funktionen har en maximipunkt sådär.